Ja, då kör vi. Emil snusen först. Man är väl skåning eller? Ja. Då ska vi se. Gamla Skåne, akt du kära. Med ditt land och dina städer. Vid dig högt. Hålla i ära. Arvet från våra fäder. Har dock hört folk av sina tider. Så som kräver fridens anor. Ut i fred och ut i strider. Arvet fört på rätta banor. Kvarnens vingar snart försvunnit. Pilarlin med marken jämnats. Myllans tidevarv vunnit. Så har gamla asa hämnats. Vid den falna brasan drömmer. Gamla mer och sönda tider. Som hon ändå aldrig glömmer. Om så 100 år förlider. Mörka tankarna sig välva. Livets lek ej behagar. Hennes grumpna händer själva. När hon minns sin ungdomsdagar. Då var allvar ute i liken. Spinrocken är nu förgäten. Fallet hör den gamla eken. Döden följer tätt i fjäten. Mörk är också gamlens panna. Han om hemmet själv fått vården. Sönerna ej vilja stanna hemma på den gamla gården. Upp på låren ligger slagen, länge sedan glömt förgäten. Vi förstår den gamles klagan. Han blir aldrig mer förgäten. Förmäten. Ursäkta. Mörk glimten i hans öga. Då han skådar över jorden. Nu han svek. Båtar föga. Han är svag och gammal vården. Mörk är också vinterkvällen. Då månen ej strö sitt silver. Och nej uppnå himlapellen. Stjärnorna är strött sitt guld. Ljus är likväl dock den skånska, nordisk klara sommarnatten. Då den täcker andens natter, ljudet över insjöns vatten. Ljusast dock den skånska flicka, som givit dig lov och troven. Givit dig tro, loven. Ljusblå ögon mot dig blicka. Må hon alltid bli dig huld. Gamla Skåne, akt du kära, med din slätt och med denna gårdar. Dina minnen och din ära, kärleksfulla händer vårdar. Längs med års gröna stränder breda sig ut på gröna ängar. Och på fältets breda ränder, och så skörda raska drängar. Och så en stork på starka vingar. Synes flyga högt däröver, där den sig i rymden svingar, hela bygden älskar den. Ja, det var det. Jag tackar för mig, Malin Pettersson Nilsen. Ja.